Hallå, alla fantastiska människor. Jag är så lycklig och glad över att jag har så många fina människor runt omkring mig och på YouTube och överallt. Fantastiskt. Jag bugar och tackar alla ödmjukast. Jag fick ett brev igår från våra kära AN. Jag ska läsa upp det, och det är två följdbrev egentligen, så att jag kör igång nu, får vi se. Rubriken låter på det första så här: Ulf Kristersson öppnar för kärnvapen, nyheterna 21 oktober 22. Det är rubriken. Bolund är ett bekymmer för hela Sverige. Vilken gigantisk lön han tar ut. Och det är tydligen fullt möjligt också. Tänk om vi kunde få återställningsbidrag för de låga pensionerna. Att de sitter där i egenskap av girighet. Aldrig mer att jag tänker lägga min röst på någon som tar ut mer i lön än vad vi gamla någonsin får. Egen intresse, inget annat. Och sen körde de vårt land i sank. Att alltid ha ursäkter på sina göromål är inget annat än bedrägeri. 145 000 i månaden, det har jag knappt på ett år. Är inte maten lika dyr för mig som för Bolund? Sen kommer Ben Märta och övriga giriga att göra samma sak. 145 000 plus 70 000, lika med över 200 000 i månaden. Det blir cirka 4 miljoner 400 000 året ut. Sen löper det väl på i den stilen. Jag skulle nog kunna tänka mig att begå ett brott, jag också. För detta är ren stöld från våra skattepengar. Då inte att stjäla från staten utan något annat. Du fattar alltså vad jag menar. Jag fattar precis. Och då kommer nästa fortsättning på hennes brev då. Hej igen, överste Schripen. Hej igen. Och det var riktigt, det var bra sagt. Tog i lite där med summan. Ska vara 145 000 i månaden. Men illa nog ändå. Håller med dig, Hasse. De ska inte ha en krona. Sen är dessa fortfarande kvar i riksdagen. Så det skulle egentligen inte vara möjligt att få dessa löner. 1,6 miljoner blir det om fanskapet får ut det under ett år. Jag blir så förbannad på dessa som kallar sig politiker. De gör ju inget. Jag blir lika förbannad på dig och tycker precis likadant som du säger. De gör inte ett jävla skit med att hova in pengar. Våra skattepengar. Jag tänker mer på hur det gått till med SD och hur de blev blåsta av KD och M. Glundrurade. Nu fattar jag mer och mer hur SD blev förda bakom ljuset. Totalt blåsta. Blåblåsta. Kanske bra drag av Jimmy att inte bli statsminister. Strategiskt sett. Han hade ju inte blivit framröstad av riksdagen. Det är det första jag tänker på. Men han skulle krävt ministerposter. De la L beslag på och KD. Trots allt så sa M och KD innan valet att de inte vill regera ihop med SD. Det var ju ärligt. Men, stort men, då borde ju Jimmy satt ner foten och sagt att då blir det inget. Och ni är ihop med en fan i bild, men vi kommer att rösta emot alla era förslag. Vad det än blir. Är det eller var rädslan så stor att SD ändå gick med som dörrmatta för att bli av med S och C? Frågetecken. Eftersom Liberalerna strulade både före och efter valet så skulle SD även ha satt ner foten. Nu kommer det att bli käbbel och hoppas i så fall att L gör bort sig och att hela alliansen spricker. Jag är så besviken på Jimmys parti att de lät sig bli så fullkomligt bli lurade. Det borde de förstå tidigt att M bara ville få makt med Uffe som ledare. Vad är det första Uffe gör? Åker ner till EU och snackar om att det ska minsann fattas beslut nu om medlemskap i NATO. Vad tog Sveriges problem vägen? Stenarna har Magda lagt i sin byrå och Gökungen har vuxit sig gigantisk storlek. Förstår du, Hasse, att jag är så besviken?
Ja, det gör jag. Luften är så borta med vinden. Många med mig har sagt att vi får ge dem en chans, men jag tror den försvann så fort de skrev Tidöavtalet. Där rök alla förhoppningar för min del. Har lyssnat på AFS Jeff Ahl och nu senast SHA70 inlägg om denna allians. De säger mycket av det jag tänker och jag tror inte detta kan hålla tyvärr. Nu ser vi hur det blev i Sölvesborg, hur moderater och sossar slänger ut SD. Nu ska Pride-flaggan upp, sa moderaten. Fy fan, säger jag. Vi håller en svensk flagga, den kan man hissa, men nu sprack även den kommunen och återstår att se hur många de tar in. Och sen kommer även brotten som blev på posten. Lita aldrig på en moderat, ej heller en sosse. Lika barn som de säger. Det ser illa ut i många kommuner med dessa M och S som vill behålla kriminalitet och sätta medborgarnas pengar på mer mord och våldtäkter. Det blev inte som vi ville. Det är bara att erkänna hur dumma vi är som röstar på ett parti och får något helt annat. Det blev plötsligt nattsvart, dyrt och kallt. Är vi värda det? Ha en fin kväll och du... Så får du njuta av er till frukost i morgon med morgongänget på Svexit. Du får läsa upp det om du vill, Hasse. Det är från AN som du vet. Tack, kram så mycket. Ja, gott folk. Det var det. Det var från AN och jag delar hennes uppfattning helt och hållet. Och jag tror att det kommer att gå åt helvete med den här skiten. Jag tror det, tyvärr. Jag hade förhoppningar, jag såg ut på det, jag var väldigt glad och jag trodde på det att det skulle bli bra. Men vad jag ser nu, och så här, Sverigedemokraterna har blivit helt jävla blåsta. Ja, då är det lite mycket att be på sen. Vi får se, vi får ta det som det kommer. Ha en fortsatt fin lördag allihopa. Tjingeling.